Många bakterier, där bland salmonella som vi ser på bilden, har ett väldigt speciellt sätt att ta sig fram. Den har en slags utombordsmotor med väldigt höga prestanda. Den kan snurra med upp till 20 000 varv per minut. Och om vi zoomar in på den här armen som snurrar runt där, så ser vi att den är uppbyggd av långa rader av likadana subenheter med en öppen kanal i mitten. Och om vi ser på en sån här subenhet i genomskärning, ser vi att den består av flera olika domäner. Den här subenheten kallas F41 Fragment of Flagellin. Och den ser då ut så här med en 3D-bild. Vi kan ju tydligt se att den är uppdelad i tre olika domäner i den här, det här fragmentet av den, åtminstone. En tydlig alfahelix-dominerad domän in mot centrum av armen, som då förmodligen då bidrar till att ge styrka, stadga åt hela den här armen. Sen har vi då två mindre domäner med betastruktur. Och om vi zoomar in lite grann och tittar i annan vinkel, så ser vi också att mellan de här domänerna så är det en väldigt smal sammanbindande region. Och det här kan man anta att kommer att fungera som en sorts gångjärn. Det är nämligen så att när den här, innan den här subenheten sätts på plats och får sin rätta konformation, så kommer den att transporteras ut på plats genom kanaler inne i den här armen. Då kommer den här regionen kommer att behöva ha en mer rak konformation bland annat. Och det ska vi se på nu. Vi ser alltså här hur de här subenheterna kommer upp genom kanalen mitt inuti armen och sen sätts på plats med hjälp av ett cap-protein och sen får sin nya konformation. Eller möjliga modifieringar av den här subenheten, så skulle jag titta på den här regionen längst ut, eftersom den har kontakt med vattenytan. Och där har man förmodligen chans att ändra egenskaperna hos hur den här integrerar med vattenytan. Och en sak vi kan se om vi tittar i en viss vinkel är att den är dels ganska rund och förmodligen ganska strömlinjeformad. Men vi ser också att den har en viss vinkel. Den tycks ha en viss vinkel, vilket också förmodligen har en innebörd. Och det man skulle kunna prova är förstås att göra den större, kanske lägga till något extra beta-strand här längst ut, eller att försöka att ändra vinkeln eller den strömlinjeformade formen på den här och se vad man får för effekter. Det kommer ju få då effekt på varje subenhet i den jättelånga armen, så att man borde ha möjlighet att få en betydande skillnad i hur den fungerar. Det var allt. Tack för mig.